Hallå och eh, välkomna till Backa. Vi fortsätter och eh, dags har det blivit att eh, enter the danger zone. Vi ska ställa frågor i POP My Admin. Och, eh, för att ställa frågor i POP My Admin, för att ta reda på saker och ting i databasen, för att få en liten blick vad som finns i databasen så använder vi POP My Admin. Nu är det som så att uh, select-saker, ni vet när man väljer saker, det kan man alltid köra. Det, det innebär oftast inga konstigheter. Men när ni ska börja köra update och insert och delete och sådana grejer, då, då kan det bli lite mer fel. Så beware för uh, vad som kan tänkas hända när du skriver exempelvis update, delete och uh, alter och sådana saker. Okej, om vi tar och går in på vår databas och trycker på SKL-knappen så kan du helt enkelt i den här rutan skriva. Select stjärna från VP Post. Where Post Type är lika med revision. Och ut får du all information från poster där posttypen är revision. Det finns nu några, olika, vad ska man säga, några olika stadier som ett, äh, som ett äh, ett WordPress, en Wordpress-post kan gå igenom och revision är ju de versionerna som inte är så att säga senast utan de tidigare versionerna. Så på det sättet kan du välja ut det där. Om du istället vill ha en lista över inlägg som har attachments till sig så kan du skriva select. Guid, alltså id-numret på själva posten. Och allting från WP-post-tabellen. Eh, och Det du vill leta efter är inlägg där posttypen är attachment. Och På det sättet så får du helt sonika reda på alla poster och id-nummer till de där. Där typen av post är just attachment. Testa gärna och skriv lite sådana här saker så länge det är selektfrågor som vi skriver i vår sql tab i POP med admin så är det liksom inte farligt. Ingenting har någonsin exploderat efter man har skrivit en selektruta så testa gärna det här när ni har skrivit en post eller två. Den här till exempel, select stjärna från VP Options. Alltså nu ska vi in i VP Options-tabellen och leta. Och det vi vill ha reda på är option name. Från dels siteurl och dels Home. Så i tabellen VP Options räknar vi kallt med att det finns någonting som heter siteurl och Home. Och det vi vill ha reda på är värdet för de där två. Så länge det är en select-fråga så är det inga konstigheter alls att ställa det. Vi kan inte paja någonting överhuvudtaget. Så testa gärna. Inget kan börja brinna. Jag lovar. Ni har ju Wordpress installationer och ni har PHP med admin. Så provkör. <kör> Okej, okay, nu börjar det bli lite farligare. Nu använder vi update. Och Update ser ju till att eh, <kör> ta reda på något värde vi har och sätta ett nytt värde där. Vi säger Update VP Options. Okej, okay, det finns en tabell som heter WP Options. I WP Options så finns det saker och ting. Det finns någonting som heter Site URL och Home. I alla fall hoppas vi det. Och det vi vill göra är att sätta värdet, Option Value, till http yournewdomaincom I den här tabellen WP options där vi har option name som är satt till site url. och dessutom option name satt till Home. Så om vi ska flytta våran domän, om vi ska utveckla en webbsite på till exempel webbkursörven och sen så ska vi flytta ut den här för att den ska bli nya ikea.se till exempel. Då kan vi använda den här för att uppdatera våran tabell VP Options för att sätta nya domännamnet i den här. Lite farligt eftersom vi använder oss av update-funktionen men det blir det bra. Det här blir bra. Det här funkar tror jag. Kanske? Vi får se. Vilka plugins kör jag? Eh, ja, jag kan ju fråga databasen helt enkelt. Jag säger select stjärna från VP Options. Where option name är lika med Active plugins. Alla plugins som är aktiva och körs på en sida finns i en tabell i VP Options och de har en liten tagg på sig som är just Active plugins. Och med hjälp av den här Select-frågan kan jag få en lista över alla aktiva plugins som används för tillfället på en sida. Praktiskt, praktiskt. Nästa grej är Byta lösenord, det finns enklare och kanske smidigare sätt att göra just det här med att byta lösenord. Men så här skulle vi kunna göra i alla fall. Om jag har glömt av lösenordet till admin-användaren på den här sidan så kan jag faktiskt ändra det med hjälp av antingen gå in i tabellen, wp_users och Pillra. Eller så kan jag vara lite modig och skriva SQL för det istället. Jag säger Update VP-users. VP-users var ju tabellen som innehåller allt om alla användare. Jag säger Set User Pass är lika med MD5 och så förnuttar Halloween. Okej, okay, vad är det som händer här då? Vi säger ordet Halloween. Halloween kör vi genom en algoritm som heter MD5. Det MD5 gör är att den skapar ett så kallat hashvärde av en viss indata. Ett hashvärde kan vi se ungefär som ett fingeravtryck. Så vi skapar ett fingeravtryck på texten Halloween. Fingeravtrycket på texten Halloween blir en textsträng som är sig och så lång. Och den här textsträngen den sparar vi undan och den sätter vi under User Pass. Så vem ska då få userpass som ska vara MD5 versionen av Halloween? Jo, det finns en where klausul här. Det vi säger är WHERE USER, LOGIN är lika med ADMIN. Limit 1, det vill säga bara för en. Okej, okay. så det vi gör är att vi i vår lista av användare hittar användaren som heter ADMIN skapar ett lösenord som är halloween och sätter detta lösenordet i den så att säga cellen för att prata Excel. Sätter den i den cellen där det är userpass för användaren admin. Vi sätter helt unika lösenordet i den där användartabellen. På det här sättet. Sådär. Sista frågan som vi kan ställa till databasen. Man kan ställa en eller annan fråga till tror jag. Men det här blir sista frågan som vi pratar om här i alla fall. Eh, vi får reda på alla e-postadresser som användarna har. Ganska enkelt. Släkt. Som vanligt. Distinkt. Låt oss säga att det finns eh, två användare med samma e-postadress. Låt oss säga att vi har någon någon eh, admin som har en admin-login och han har en vanlig user-login. Det är ganska vanligt att man admin har även en vanlig user-login också. Eh, I sådana fall så kommer det ut två rader men Select Distinct den ser till att vi bara får unika prylar ut. <hör> Select Distinct User E-mail from VP-users. Den här kommer att lista alla användare som finns och rota lite närmare i kolumnen som heter User E-mail. Och lista upp alla de här. Sen kika igenom listan. Om den hittar några dubbletter så sopar den bort dubletten Och kvar kommer en unik lista över de e-postadresserna som folk har på en viss sajt. Så det finns ganska många saker som vi kan göra i Wordpress genom att använda Admin sql tab helt enkelt. Det finns många saker som vi kan fråga databasen just ifrån den här POP eh, med admin gränssnittet. Måste vi såklart inte använda just POP med admin för att göra det här. Det finns ju andra eh, sätt att kontakta en databas också. Men POP eh, med admin är den ändå det vanligaste sättet att göra det på. SKL-frågorna skiljer sig inte åt oavsett vilken databas hanterar du använder såklart. Men eh, det där var lite exempel på saker som vi kan fråga databasen om i alla fall.